Hej, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är den första av två videor där jag tänkte visa hur man kan jobba för att lära sig lite mer om kongruens och kongruenta trianglar på Khan Academy. Det finns två bra uppgifter här som tyvärr är lite svåra att förstå sig på, men när man väl gör det så är de fiffiga. Den första heter congruency postulates. Kanske missuttalar det här lite grann, men så får det vara. Den ser ut så här. Man får en fråga, är angle side angle ett kongruenspostulat för trianglar. Det vill säga, om du har en triangel där du har givit en vinkel, en sidlängd och en vinkel efter varandra. Finns det då mer än ett sätt, eller betyder det att du har bestämt hur triangeln ser ut helt och hållet? Och för att utforska det här så har de gett oss en triangel där en vinkel är bestämd, en sträcka är bestämd och nästa vinkel är bestämd. Och då finns det lite saker vi kan latcha med här. Vi kan latcha med sidlängden på den här sidan. Vi kan latcha med sidlängden på den här. Och den här uppgiften löser man genom att liksom testa. Kan jag bygga flera olika trianglar på det här viset? Med de här egenskaperna. Och det kan jag inte i det här läget. Det finns bara ett sätt att bygga upp en triangel. När jag har gjort mig säker på det så säger jag yes, det här är ett kongruenspostulat. Det finns bara ett sätt att bygga en triangel. Så får jag tre stycken löv och jag blir glad. Och sen så kommer nästa fråga. Är side angle side ett kongruenspostulat? Här har vi då inte angle side angle utan vi har side angle side. Så vi har sidlängd, vinkel, sidlängd. Då kan jag ta tag här och ändra en vinkel där. Jag kan ändra vinkel här. Det är bara de här de orange grejerna som jag kan ändra på. Och så, här finns det dessutom en skuggad grej som jag kan jämföra med. Ska se. Jag kan jag göra mer än den här? Kan jag kanske? Nej, det kan jag nog inte alls där förresten. Den här måste gå därifrån och dit. Och sen kan jag hålla på att vrida den här hur mycket jag vill. Men jag blir tvungen att flytta den här efteråt. Okej, så att det här måste se ut som den här andra. Så det här är också ett kongruenspostulat. Yes. Angle side angle. Nu ska vi se. Vinkel, det var ju samma som jag hade innan. Det är ganska lätt. Det måste bli de här två sidorna så då måste triangeln se ut på ett visst sätt. Vill jag jämföra med den här så kan jag också så här spegla den här. Jag tycker det är kul. Men det vill jag inte just nu. Så, yes. Jag ska försöka få fram någonting som inte är ett kongruenspostulat. Side, side, side. Tre stycken sidor. Men vi kan bestämma vinklarna som vi vill. Det kommer definitivt ge oss en identisk triangel som den här. Okej. En gång till. Side angle angle nu kanske då. Då har vi en sida. Vi har en vinkel och vi har en vinkel. Bestämt. Men vi kan ändra den längden och vi kan ändra den längden. Det här kommer nog inte ge oss så mycket olika trianglar heller. Side side side. Den har vi haft förut. Den kan vi inte. Kom igen då. Den kan vi inte göra på olika vis. Var det här sista frågan? Nej, jag har ett par. Jag vill ha någonting som inte är kongruens. Angle, angle, angle. Det här är bra. Tre stycken vinklar ger oss inte en kongruent triangel. Inte en triangel som ser ut likadant som den andra. För att vi kan skala upp och skala ner. De här är typiskt likformiga. Och det vi ska göra då. Om vi kan liksom bygga en triangel som inte är likadant som den här. Då gör vi det. Vi bygger en som annorlunda. Den här är liknande men den är mindre. Så säger jag nej, det här är inte kongruenspostulat. Och jag visar det genom att bygga en triangel som inte är samma som den. Så funkar det. Okej. Klicka och dra i de orangea grejerna. Och det här är för att utforska vilka egenskaper som vi måste. Eller så, om vi vet vissa egenskaper för trianglar. Måste den då se ut på ett exakt sätt eller inte. Vi ses. Hej.